Först vill jag veta, har du kommit på ett namn till Richard? Ja, det ser man titta på. Heter han Selvert Surman. Selvert Surman. Det ser man ju långt. Ja, det är... Selvert, jag gillar det. Jag gillar det. Tack man. Vad kommer det här? Hur får du, vad kommer alla namn? Jag vet inte. Jag tittar på honom och så att han är långtårad kaffis och långtårad chef säger trötta och så här lite. Nu är jag väldigt Selvert väldigt glad då. Men han är Selvert Surman. Med två u eller tre. Två u eller tre u är det. Surman. Ja, det är det är en del har talang för en del saker och du har talang för att komma på namn. Verkligen, Selvert Surman. Och Alfons Simmig, ja. Det är, jag vet inte vad fan det är. Och du är Julf. Om du skulle gå ut från dig själv och titta på dig själv, vad skulle du ge dig själv för namn då? Archibald Gråmule. Archibald, det är tufft. Ja. Du, vi ska snacka mer om drömriket. Det är kanske många som sitter och kliar sig pannan och undrar vad fan det här är för någonting. Men du får svara på det här strax. Ja. Och just vad det är med... Men peruk och mustasch, ingen mustasch, peruk, ska du spela hårdrock nu eller?